är sen. Vad tog det som tid, människobarn? Jojo. Jag måste erkänna att jag underskattade dig. Jag trodde aldrig att du skulle ta dig så här långt. Det här har jag klarat med förbundna ögon. Det var ett misstag av dig att komma hit. Shireki-sama! Jag krossade dig som jag krossade i Melodifestivalen. Du vann inte ens. Jag vann svenska folkets röster. Tävlingen var riggad! Vad sa du? Nej, det var japanska för att du inte kommer få min kraft och lite så. Vilken kraft? Ja, det är inte därför du är här. Nej, jag skulle fråga om du ville vara gäst i mitt program. Jaha, oj då. Ja, ja, det var lite pinsamt. Jag borde ju ringt eller något, eller åtminstone smsat. Ja, men ja, jag tänkte ju döda dig med de här dödskloten och grejer, menar. Ja, ja, men sånt händer. Ska vi dra, eller? Ja, vi drar ifrån.